Tanken är då att det ska på ett spjäll så här va, som liksom öppnas så här va, om man trycker på en knapp elektriskt, och då får man raka rör. Välkomna tillbaka till en ny video. Idag så ska vi montera elektriska spjäll på min Impala 58. Men först tänkte jag tala om hur det är att vara en YouTuber, eller vad man ska säga, en människa som sticker ut i en liten håla. Det är ungefär så här. Man skriver om sånt här i tidningen. Av någon anledning så finns det absolut ingen anledning att skriva att jag bekostade en gratis självförsvarskurs för kvinnor i Kristinehamn i september. Där jag hyrde stora gympasalen på Stenstalid och bekostade självförsvarsinstruktörer som kom från Göteborg och under 3 timmar lärde ut självförsvar till kvinnor. Helt gratis. Med min plånbok. Det vill man inte skriva om. Att jag nu på måndag den 19 oktober skänker bort 720 kilo frukostflingor till människor som verkligen behöver. Fattiga, uteliggare, you name it, vem som helst som behöver, kan komma hit och hämta gratis mat. Jag skänker bort 720 kilo frukostflingor som är värt över 64 000 kronor. Det skriver man inte om. Skitgoda frukostflingor. Att jag bedriver ekonomikanalerna moneytoyou.se på Instagram och moneytoyou på YouTube, där jag lär ut privatekonomi, företagsekonomi, investeringar och hur man får en bättre privatekonomi helt gratis. Det skriver man inte om. Nej då, jag är inte bitter. Jag är inte bitter, jag skojar bara lite mer. Men man får vänja sig med såna här saker, verkar det som. Man fokuserar bara på negativitet, och det tråkigaste med det är att det föder en så jävla mycket hat på internet, för människor tror på allting de läser, att de tänker att den där är ett jävla svin, men så är det inte. Tvärtom, jag är faktiskt en jävla fin pojk nu för din, måste jag säga. Nu ska vi montera elektriska spjäll på Impalan. Ja, som vanligt så händer det grejer med huset, men det vet ni ju. Ja, jag vet att jag borde köpa en ny port. Det kanske kommer, vem vet. Jag ska visa en sån rolig grej. Jag ska visa en sån jävla rolig grej. Ni kommer tycka att jag är helt dum i huvudet. Ja, som ni såg här så har jag tagit bort kofångaren för att få in den i garaget. Men den tog jag bort sist. Först tog jag bort bakspoilern. Och då märkte jag att avgasrörerna tog plats. Så då, vad heter det, sköv jag in bilen. Vad heter det, mot väggen. Och så gjorde jag 2 runda ringar runt avgasrörerna. Så bilade jag ut i väggen. Så jag kunde skjuva in bilen. Smidigt va? Sen skulle jag försöka stänga dörrarna. Då gick de ändå inte igen. Så tog jag bort frontspoilern. Så märkte att den byggde typ 30 cm, så hade inte behövt gjort hål i väggen. Jag hade ändå tänkt att bila ner den där väggen, eller jag skära ner den. För att få ett större garage någon gång, så att det gör inget. Men ja, halvpundiga grejer. Det är kul, det blir en rolig historia att berätta varenda gång. Idag så ska vi montera elektriska spjäll på avgassystemet. Så att med en enkel knapptryckning med en liten fjärrkontroll så får vi raka rör. Yeah, all right. Och ni får hänga med. Det sitter ju precis nymonterat rostfritt ferritaugussystem på då. Så att här ska det elektriska spjället på. Men vart fan lyfter man på sån här jävla bil utan att allting går sönder? Den här balken måste ju gå. Och lyfta och pumpa i. Ja, här ser ni då. Systemet går ju där bak va. Ora. Så det är nice. Här är skrapa i. Den är lite låg. Det är fränt det. Här ska vi sätta på ett elektriskt spjäll. 2,5 tum. En på varje sida.
Tanken är då att det ska på ett spjäll så här va, som liksom öppnas så här va, när man trycker på en knapp elektriskt, och då får man raka rör. Och sen utanpå spjället då, så ska det sitta en sån här, så att det liksom brassar rätt ut i gatan på folk liksom. Skönt va? Och sen då ska liksom spjället såklart kopplas ihop då med ström va. Och sen så har man en liten fjärrkontroll till det bara sen. Open och close. Innan jag började greja så tänkte jag skulle kolla om det funkar. Så jag satt på nu på ett batteri bara. Ska vi se. Open. Fy fan vad tufft. Hell yeah! Nej men sen här ska ju sitta här och sen så en kabel in i kupén. Och jag vet inte om din gud är med mig idag, men det känns som att det redan är ett hål i golvet, så att det kan gå smidigare än jag trott det. Hade visserligen bara varit att tagit fram borrmaskin, men man vill inte göra onödiga hål liksom. Har jag ens bultat till det här nu då? Det ska vara två packningar där. Den bygger 22. Och den här jävel. Bygger 10. 11. 33. 33 millimeter. Det kan gå. Det passar inte riktigt, så jag kommer få borra ur lite för att få bultarna att passa, men ja, än så länge flyter det på rätt bra. Alltså, när de sitter i på de två, då ser det ut så där. Men vad fan är det här då? Det släpper bara mindre bult. Men det tänker inte jag göra. Jag tänker inte krångla med det. Det ska passa nu. Helvete. Det ska bara inte ny människan. Jag gav upp. Jag fick gå och hämta M8 istället. Så där. Det är lite kärlek här. Ja, jag vet det ser rostigt ut. Man får blästra lite här och måla, ja. Det känns stor och lite så där kanske. Fränt. Rent! Hur tror ni det låter då? Ja, vi har kommit på här nu att han låter ju fan så mycket godare med Ferrita systemet med det med jävla effektsystem. Men det är främst med raka rör. Mm.
lät ju godare med effektsystemet, men skitsamma. Det här är fränt. När ni ska börna, då ska det väsnas lite. Det är coolt att det blåser, skiten blåser sådär. Så var det med det. Tjena, tjena. Ja, nu vet jag att det funkar. Nu ska vi bara dra upp den skiten genom golvet och sen sätta fast den någonstans i kupén. 10. Ja, det var allt för the days. Vi ses i nästa video. Ha det bra. Hej!